Här har vi Cassandra, det är mamma. Det är mamma. Ja, det ser du på henne. Hon är så tunn, så tunn. Ja. Ja, hej. Och det här är Enya. Okej. Det är ju den som Eiron egentligen ville ha haft en valp och så blev hon, gick hon ju tom. Okej. Okay. Vi har det här. Han har varit ute innan då. Racken. Ser du? Mm. Heter Loseracken. Loseracken. Jo. Det är jobbigt av en ju de har. Det är synd om dem. Fast det har gått jättebra. Du sover hela nätet. Det är några som är några. Det är bra. Va? Ja, några är alltid mammisar. Ja. Det är jobbigt först. Hej. Hej. Är du så trött? Ja. Åh, vad trött du är. Det har halt. Ja, det är halt på gåbror. Vi får lägga ut en filt om vi ska ställa lilla gubben. Ja. Vi får lägga ut en filt. Det var lite halt här. Oj, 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 oj. Kom, tante. Kom. I bubbarna. Kom på dem och hon. Så gör du det här. Och Anna tar ju tid på sig och blir färdiga. Det är en hane från min mamma som hade båda sina.